inte vart. Kom här, Tyr. Albert, Tyr och Jocke. Du är ju knäpp. Du är ju knäpp. Vad bra. Jamen. Oj. Det vart det sopor av den. Fast jag bytte skinn till det stora skinnet. Jamen. Det var inget som släppte. Den är här. Knäppbjörk. Där var jag. Det börjar använda käften nu. Bra. Kom här. Han måste ha varit väldigt tidig där. Så var jag. Pass på. En åtta. Ja, då busen då. Har du röjt på att det är så mycket grenar? Titta! Vad bra! Duktig kille! Ta busen där då!